Til von Schamlingens faste Retrett, die Bern auf dessen 40 Dagen, auch innen wie Börje mir selber anförendet und Bern, will ja erklären, lite, wie tänkt lägga upp det här. Det finns förmodligen hoppningsvis många med på videolänk som är tillsammans med oss få som assisterar här under denna retrett. Vi börjar efter en bön med den första impuls, har sen tyst tillbedjan ända till klockan 15.30. Då ber vi tillsammans litanian till Jesu heliga namn. Och alla texter för de som är med på videolänken, de syns också på skärmen hemma. De blir inbländade. Sen följer en andra impuls och igen tyst tillbedjan. Och vi avslutar med vespern till första söndagen i fastan. Och vespern hittar man, de assistenter som är här på webben. Ni har webbadressen på programbladet. Och de som är med på videolänk, de ser själva vespertexten på skärmen. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Als mächtige, ewige Gud, du erwiesert oss ditt ansikte i Jesus Christus och din oändliga kärlek för oss. I och med att du utlämnade din egen son till oss, han som bar våra skulder och synder och som du uppväckte på den tredje dagen. Du bor i oss i den helige ande, där vi möter dig och din röst som talar till oss i våra samveten. Också i år har du givit oss en tid av nåd, en tid då vi är manade till omvändelse och bod för att komma närmare dig, den treenige guden. Vi ber dig, låt oss ta vara på denna tid, än mer lyssna på din röst, än mer fördjupa oss i det som du skänkt oss genom Kristus. Och öppna idag våra andliga sinnen för det som du vill säga till oss när vi begrundar de ord vi får höra och tillber din son i sakramentet. Om detta ber vi dig genom honom som med dig, Fader och den helige ande, lever och regerar från evighet till evighet. Temat för den här retrett eftermiddagen är den så kallade andra omvändelsen. Hur kommer vi på det? Jo, jag tror i livet med Gud verkar det finnas två avgörande vändpunkter. En första grundläggande omvändelse till Gud och en andra omvändelse som fördjupar den första. Om vi nu till en början tittar på den första omvändelsen. Den första omvändelsen gör en kristen till en kristen. Och vad är då en kristen? Två formella krav måste bli uppfyllda, tron och dopet. Och ifrån kyrkan måste människor först lära känna tron och omvända sig. Och först efter det blev de döpta. Idag är det fortfarande i de flesta fall annorlunda. Spädbarnet döps och måste med utgångspunkt i det mottagna sakramentet lära känna tron. I varje döpts liv kommer dock den dag då hon måste förhålla sig till det som tagit emot i dopet. Och just här sker den stora skilsmässan mellan de som omvänder sig och de som inte gör det. Vi har i kyrkan omvända och
uomvänder bröder och systrar. Det här beslutet fattas ofta i tonåren. Och en viktig fråga som jag så gott som dagligen konfronteras med, och inte bara jag utan också många som uppfostrar barn, hur kan vi hjälpa våra ungdomar att fatta ett välgrundat beslut för den kristna tron? Att säga ja till den nåd de tagit emot i dopet. Att det inte är lätt att fatta ett sådant beslut upplever många av oss dagligen. Alla de som har med unga människor att göra. Det är helt enkelt svårt för många att göra det språnget in i tron och att i en existentiell akt samtycka med Guds uppenbarelse, att leva med Kristus som är den levande Gudens ansikte och att leva i kyrkan. Det är ett angeläget böneämne också för oss idag. Men det kanske inte bara gäller ungdomar utan också de vuxna. Har vi det hopp som får oss att leva i förväntan på en annan värld? Det är först det hopp som får oss att göra trons språng. Dessutom behöver denna tro kärleken. Den måste vara en av kärlek formad tro. Att älska Gud av hela mitt hjärta och av hela min själ och av hela min kraft. Den här grundläggande kärleken säger: jag vill hellre dö än att genom synden skiljas från den vars kärlek jag har lärt känna. En sådan tro hör den första omvändelsen till. En tro som innefattar viljan att bevara gemenskapen med Gud, även om det kostar mitt liv. En tro som inte medvetet vill vända sig bort från Gud genom att begå en svår synd. Den som saknar denna vilja lever inte i nåden, eftersom han ständigt lever bortvänd från Gud. Han har ingen bra föresats trots dop och tro. Kanske finns det inte så få som inte ens har gjort den första omvändelsen. Vad är då den andra omvändelsen? Det är en idé och ett begrepp som jesuitpatern Louis Lallemand på 1600-talet utvecklat. Och den här tanken hänger nära ihop, eller är en följd, av en mogen kärlek. Den mogna kärleken är friare, mindre beroende av ansträngning, eftersom den av kärlek vill göra det som är påbjudet och ännu mer. Den mogna kärleken nöjer sig inte med att undvika svåra synder, utan den säger: jag vill hellre dö än att begå en enda lätt synd eller vägra Gud en enda önskan. Positivt formulerat: Herre, gör med mig vad du vill. Jag är beredd att ta emot allt ur din hand. Försakelse, motgångar och vanära. På den andliga tillväxtens väg finns ett ställe som kan bli en vändpunkt. Antingen gör det andliga livet ett ordentligt språng framåt, eller så sjunker det hopplöst tillbaka. Detta språng är den andra omvändelsen. Louis Lallemand skriver på 1600-talet: på vägen mot Gud går den bakåt som inte går framåt. Barnet som inte växer förblir inte ett barn utan blir en dvärg.
Det er vigtigt. Kom ihåg det. Barnet som inte växer förblir inte ett barn utan blir en dvärg. Och på liknande sätt förblir nu börjaren som inte gör framsteg på vägen inte en ny börjare utan en efterbliven själ. Hur kan vi själva bli sådana som gör det avgörande språnget? Och hur kan vi hjälpa andra att göra det? Det är två ämnen som är värt att begrunda. Enligt Bibeln och kyrkans andliga tradition finns två omvändelser. Två stora steg som Lallemand beskriver på följande sätt. Flertalet helgon och fromma som uppnått fulländningen upplever två omvändelser. Den första då de ställer sig i Guds tjänst och den andra då de viger sig helt åt fullkomligheten. Denna andra omvändelse inträffar inte hos alla fromma på grund av deras slavighet. Det som antyds ska nu fördjupas och utvecklas lite mer systematiskt. Båda omvändelserna, den första och den andra, är ett skeende av nåd. Nåden har skänkts åt alla döpta. Och Gud väntar på att denna nåd aktivt tas emot och bemöts. Det som krävs av oss har en aktiv och en passiv sida. Att hänge sig själv och att överlämna sig själv. Sett utifrån den aktiva sidan är den andra omvändelsen en gärning som utförs av hjärtat. Den troende hänger sig själv. Allt vårt andliga handlande, asketiska övningar, vår andliga upptagenhet kan vara nog så ofruktsamma. Varför det? Jo, Gud vill inte det ena eller det andra av oss, utan bara ett. Vårt hjärta, vår hängivenhet, vår kärlek. Den som tar detta steg säger förbehållslöst: Herre, jag är beredd att uppfylla varje önskan. Att hänge sig själv är inte något som kan göras i morgon. Vi är alltid kallade till det i nuet. Att älska Gud av hela vårt hjärta med hela vår kraft. Det kan jag inte göra igår och inte i morgon, utan fullt allvarligt bara här och nu. Dåtiden har jag inget inflytande över. Framtiden är inte tillgänglig. Guds vilja ska göras nu. Att ge upp egen viljan blir verklighet om jag inte längre klamrar mig fast vid mitt förflutna och om jag avstår från min lyckliga och ärofyllda framtid. Att hänge sig själv kan man göra i varje ögonblick. Det som Gud önskar av oss, vårt hjärta, kan jag bara ge här och nu, en gång för alla. Dina önskemål är nu mina önskemål. Gud alena är nog. Det innebär att jag inte längre har helt från Gud lösryckta önskemål. Jag har gett mig helt och hållet i hans händer. Med det avstår jag inte från det ena eller det andra, utan från mitt jag eller min själviskhet. Ignatius formulerar tanken i andliga övningar på följande sätt. Man bör varken vilja eller söka någon annan sak än Guds, vår Herres. Lovprisning och ära i allt och genom allt.
Våg enbar betänka hur stor nytta han kommer att få av alla andliga ting om han frigör sig från sin egen kärlek, sin egen vilja och sitt egen intresse. Den andra omvändelsens stora vidersakare är alltså det egna jaget. Det är en inkräktare som har nästlat sig in i vårt hjärtas boning. Därför kan Gud inte bo där. Det är jag-begäret som står emot den andra omvändelsen. Detta begär visar sig dock kamouflerat, ytterst sällan öppet. Höjd i har-begärets, ärgighetens eller njutningens mantel. I tre jordhålar har jag-begäret bosatt sig. Och det försvarar sin ställning ihärdigt med vår egendom, kanske ännu mer med den varma, behagliga bekvämligheten eller den egna ärans uppsvällda glans. Den andra omvändelsen kräver ett offer. Ett offer som säkert berör ett av de tre begären, pengar eller egendom, ära eller anseende och köttet. Vi har säkert olika benägenheter att falla för de olika begären, men de har gemensamt att de vill få oss att fokusera bara på oss själva och att uppslukas av de begären. Det gemensamma hos dem består i att de lovar mer än de kan infria. Den andra omvändelsen har i denna praktiska sida som hänger samman med att fatta ett medvetet beslut och att använda de medel som behövs för att förverkliga det beslutet. Men den andra omvändelsen har också en passiv sida. Den är inte bara resultat av den egna ansträngningen. Den egna andra omvändelsen kan liknas vid att omvändas av Gud. Någonting som människan låter ske. Den andra omvändelsen sker när människan släpper taget om sig själv, blir tom, utlämnat. Och det kan vara väldigt smärtsamt. Av egen kraft kan vi inte bli av med vårt jag-begär. Gud måste sakta men säkert föra oss bort från oss själva. Ibland gör han det genom lidandet. Okommor, försakelse, förakt från andra, men också genom en övergivenhetskänsla. Det är som att luttra guld i ugnen. Slaggen ska bort för att guldet ska kunna komma fram. Om vi kan säga ja till det motiga, misströstan, svaghet, tomhet. Om vi kan ta emot det och säga, sker din vilja, då har den andra omvändelsen fötts. Den andra omvändelsen kommer till när någon kan be, Herre, gör med mig vad du vill. Vi blir Kristi tjänare som inte tänker på annat än att uppfylla Herrens vilja. Liv uppstår bara ur döden.
Kom, låt oss tillbedja Herren, ty han är vår Gud. Kom, låt oss höja glädjerop till Herren, jubel till vår frälsningsklippa. Låt oss träda fram för hans ansikte med tacksägelse och höja jubel till honom med lovsång. Ty Herren är en väldig Gud, en väldig konung över alla gudar. Han har jordens djup i sin hand och bergens höjda är hans. Han ser havet, ty han har gjort det, och hans händer har danat det torra. Kom, låt oss tillbedja och nedfalla. Låt oss knäböja för Herren, vår skapare. Ty han är vår Gud och vi är det folk som han har till sin jord. Vi är får som står under hans vot. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evighetens evighet. Amen. Kom, låt oss tillbedja Herren, ty han är vår Gud.